Den här olikheten tänker jag lösa på två stycken olika sätt. Och Det ena sättet här är att undvika att dividera eller multiplicera med negativa tal. Och Det jag får göra då om jag vill lösa den utan att dividera eller multiplicera med negativa tal. Det är att först addera 2 x på båda sidor. Och Gör jag det så får jag ingenting kvar här. Så där är nolla. Som är större då än 2 stycken x, subtraherat med 8. Och sedan så adderar jag 8 på båda sidor så får jag att 8 är större än 2x. Och sedan så dividerar jag med 2 på båda sidor så då får jag att 4 är större än x. Det vill säga x är mindre än 4. Jag tar bara och byter plats på de här två då. och då ska ju hela tiden gapet peka mot det större talet. Så pekar gapet mot 4 här så ska gapet peka mot 4 där. Så där har jag mitt svar. Alternativ nummer två för att lösa en sån här uppgift är faktiskt att dividera båda sidorna med ett negativt tal. Och Då skriver jag om det här då 2 x. Minus 8. Sådär. Om jag nu dividerar det här med minus 2, då måste jag byta plats på den här oliken, olikheten. Så skriver jag då minus 2x dividerat med minus 2. Så måste jag byta håll, så då måste olikheten se ut sådär. Då och sen har jag minus 8 delat med minus 2. När jag dividerar med ett negativt tal så måste olikhetstecknet vändas. Och Det jag får då är att de två tar ut varandra och jag får att x ska vara mindre än minus 8 dividerat med minus 2. Det är 4 och då får jag 4 där. Så x är mindre än 4. Men jag brukar tycka att den här metoden först, även om det blir något extra steg, så är den lättare att komma ihåg eftersom man då begränsar sig själv till att då inte dividera negativa eh, tal. Sådär. Men ibland så blir den här högra metoden smidigare.